5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 50, vänster 4 plus över krön, nyp något, lång. 50. Nyp här. Vänster 5 över krön, 120. Lyft 80. Där borta har du vänster 4 över krön, 50. Nu har du varning höger 5 minus krön, vänster 4, nyper 2. 4, nyper 2, lucka höger 3 minus. Här kommer den 30. Vänster 5 plus 40. Kommer här. Höger 4 över krön, 50. Vänster 6 över lyft till höger 4 minus över krön. 4 minus här över krön 30. Vänster 4. Krön till vänster 4 minus. Kommer här. 30 höger 2 minus runt lada 2 minus här. Vänster 4 över krön till höger 4 minus. 4 över krön till höger 4 minus 50. Höger 4 40. Vänster 4 plus. 4 plus här 50. Vänster 4 med lite krön 50. Så har vi varning vänster 2 mils i vägskäl hinner in i sten ytter. Sten ytter på den här. 2. 30. Vänster 3. Här. 30. Eller 40. Höger 3 minus över krön. Sten inne här. Vänster 5 minus. Krön till höger 5 över krön i vänster 4. Höger 5 över krön i vänster 4 60. Krön i höger 4 plus där borta 60. Vänster 6 i höger 5 över lite krön 50. Vänster 4 till höger 3 plus sten inner. 3 plus här, sten inner 40. Vänster 5 över krön till höger 2 plus sten inner. 2 plus sten inner. Vänster 3 plus höger 3 minus. Vänster 4 minus över krön. Öppnar över krön 50. Vänster 3 till höger 4 minus. Vänster 3 minus nästa. 3 minus här 30. Höger 3 med liten krön till vänster 4. Lång nyper något. Krön 50. Varning höger 2 sten in smalt. Kommer här. Här kommer den, förlåt mig. Vänster 5 nyper 4 här 60. Vänster 3 nyper 2 sten inget trångt. Nyper 2 sten inget trångt. Till höger 3. Han nyper här. Höger 3 förbi vägskäl. Extra lång vänster 2. Extra lång. Här 2. Smalt 40. Höger 4 50 här. Höger 4 minus smalt. Där nere. 4 minus smalt. Vänster 4 plus. Höger 4 40. Höger 4 med lite krön. Vänster 4 minus. Sten inne på den här. Höger 4 minus där nere. 80. Mycket bra. Vänster 4 40. Höger 5. 60. Vänster 4 80. 4 80 här. Krön i höger 5 120. Vänster 4 plus över krön. Nyper minus. 4 plus. Nyper minus över krön här. Höger 4 över krön till vänster 5. Nyper 4 i höger 3. Höger 3 kommer upp här nere. 40. Höger 6 över krön. Nyper 4 här. Och nyper 4. 60. Höger 4 till vänster 4 minus. 80. Vänster 4 minus 80. Höger 4 minus 40. 4 minus 40. Vänster 4 plus. Höger 4 150. Vänster 4 plus. Nyper minus den här 50. Vänster 4 till höger 3. Sten inner. 3 där nere. Sten inner. 80. Höger 4 minus 100. Vänster 3 plus, höger 3 30. Vänster 3 plus, öppnar och nyper minus. Öppnar och nyper minus här 30. Vänster 4 till höger 3. 30. Höger 3 här 30. Höger 2 sten inner till vänster 4. 2 sten inner till vänster 4. 30. Varning vänster 4 krön. Nu kommer den. Vänster 2 lucka. Här. Smalt 60. Vänster 3 till höger 3. Öppnar och nyper minus. Öppnar och nyper minus förbi mål. Till vänster 4 minus. Till vänster 4. Bra. Ja. Ja, men jag har väl hyfsat start. Ja, vi kom i mål. Inte till att som